Bilmärken har symboler som är linjesymmetriska. Ska vi ta Toyota kanske, kan du säga. Så är vi A. Av frågan så har vi A, Toyota. Där också har vi, ja, C. Kan vi göra så att den ska vara där? Nej, inte D. Kan inte se där. Nej, inte B menar där jag. Och sen D. Vad bra. Jag kan göra stå här då. Ser de likadana ut? Nej, det gör de inte. Så, AC det är det. Det vill säga Toyota, Volkswagen och Citroën. Ska vi titta på B? Vilka är rotationssymmetriska? Toyota, det går inte. Varför det? Därför det spelar ingen roll om jag roterar det 90 grader. Det kommer ju inte 90, nej. 980, nej. Opel, B. Om jag roterar Opel i... Jag roterar Opel i 90, så kommer den punkten här. Och om jag roterar det 90 till, så den punkten kommer dit. Så är det tillbaka, så 180. Roterar lite D. C menade jag. Volkswagen, det går inte. Det spelar ingen roll hur många gånger du roterar. Det är bara 360, så kommer den tillbaka. Det skulle inte vara så. Det är samma med D. E, ingen symmetri alls. Det spelar ingen roll vad du gör med den. F, jag har lite svårt med den. Så jag var tvungen att göra så här. För att verkligen se. Om vi ser, om jag roterar den här. Den här. Så. Och det här är 90. Och sen roterar jag 180. Ser ni att det är exakt samma spegelbild nu? Okej. Där också, den där. Det är därför att det bara... I B-frågan då, B, det är bara B och F som har rotationssymmetri.